Jajamän. Hej igen! Nu har jag fått ett brev ifrån klass 9D som undrar lite grann över saker i världen. En bredd av frågor och jag har till hjälp en som intervjuar mig i detta ärende. Det är lite svårt att läsa frågor samtidigt som man spelar in här, för det stängs av när man byter bild liksom. Annika har fått den stora äran och lusten att fråga mig om vad ni det undrar över. Och de verkar som att det är viktigt att det är just jag som frågar, eller som svarar på alla frågor. Jag håller med om det. Det kan vara ganska bra att man har en som svarar som ställer frågorna, för det blir bättre svar då. Men vad säger du, Lennart? Är du redo för fråga nummer ett? Ja, visst, visst. Bra. Då är fråga nummer ett. Vad är din åsikt om historiens diktatorer, det vill säga Hitler etc.? Och som jag sa till dig förut, det kommer bli mycket The New World Order här, eftersom de som styr bakom scenen naturligtvis handplockat Hitler och försett honom med redskap för att göra det han gjorde. Det var ju inte han i sig som gjorde det, utan han var ju bara en puppet, precis som Obama har varit och precis som många andra i historien har varit. Dockor, nickedockor som är styrda utav de med riktigt stor makt bakom scenen. Rothschilds, Rockefeller, katolska kyrkan, Masonry, frimurare heter det på svenska, ja. Och så vidare. Det finns många spännande grupper som samarbetar systematiskt för att skapa den världsbild vi har. Jag hörde någon som pratade på nätet att Hitler dog bara för några år sedan och han har hållts gömd länge som en stor idol. Och jag vet inte vad är sant, men vem vet? Det låter ganska intressant, måste jag säga. Jag vet inte var du har hört det någonstans, men spännande. Har du någon egen åsikt? Nej, jag har faktiskt inte det. Det är så insatt i just det ämnet, men det är ganska intressant att höra just din synpunkt på det hela. Är du redo för fråga nummer två? Kör du bara. Då är det så här, fråga nummer två är hur och varför kan ett tredje världskrig komma att hända? Ja, det har ju egentligen bara med uppvaknandet mot vad The New World Order har planerat. För de har ju ett tredje världskrig som ligger i pipelinen. Det är det de vill. Skapa ett tredje världskrig och riktigt mycket kaos. För om man skapar riktigt mycket kaos och elände och själv går ner i alla skyddsbunkrar som de har byggt och tittar på allting sadistiskt, så kan man ju få ännu mera kontroll efteråt. Så att det tror jag är agendan, liksom ett tredje världskrig. Om det nu lyckas eller ej, det handlar mer om människor som försöker berätta sanningen och försöker upplysa andra och lyckas med det eller inte. För jag tror att de har det som en tydlig plan. Jag tror att de ligger efter den planen för övrigt. Att det som har varit nu i Syrien och det, där var det ganska nära att det var då egentligen det skulle startat. Precis. Det är min Men, teori. nej, det. Men då fick vi den andra frågan. Vad tycker du om att kvinnor får en allt större roll i samhället? En Ja, allt det var mer betydande roll i lite grann samhället. som du och jag pratade om tidigare. Jag tycker ordet samhälle är ett väldigt märkligt begrepp. Det är abstrakt, det går inte att ta på. Det känns som
Politikerna har valt det ordet för att vi ska säga det så ofta som möjligt för att det är det viktigaste de har, samhället. De stora klumpen pengar som de kan styra och kontrollera. Jag tycker att vi ska prata om samhället där vi befinner oss. Mm. Då tycker jag att en enhet som vi befinner oss i skulle kunna vara en tribe istället, som vi har levt i 198 000 av de 200 000 åren på jorden. Och jag ser definitivt kvinnan och mannen som jämlika i ett modernt samhälle på alla plan. Men däremot är jag inte säker på att de värderingar vi har idag kring vem som gör vad i det nya moderna mindre samhället behöver för den skull vara så långt ifrån vad vi är bra på som kön och personer. För det är mer det det handlar om. Att man måste hitta de bästa förmågorna återigen, oavsett kön, till den uppgift man har att lösa i det lilla samhället. Oavsett om man har öppnat sitt tredje öga och har förmåga att vara väldigt snabb och kreativ och uppfinna, eller om man är väldigt taktil, eller om man är bra på att känna in hur andra mår, bra med barn eller vad det nu är man är bra på, så är det ju det som är det viktigaste i det samhället, tycker jag. Att se till att man är på rätt plats och ha passion för det man gör. Mm. För har man det så blir det så mycket bättre. Än om man det låter gå till väldigt jobb. Vettigt såklart, ja. Men då ska vi se, då har vi nästa fråga som klass 9B ställer, och då är det följande. Finns det ett liv ute i rymden, och borde vi vara rädd för det? Du, det har nog funnits ett liv ute i rymden så länge som vår planet har funnits, så kanske, det är svårt att säga hur länge, men det har funnits ett liv väldigt länge i vårt solsystem, och det är utomjordingar lite varstans, både här och där. Men de har en väldig förmåga att veta vad de gör i sina dimensioner. Så att det är inte alla som är medvetna om att de finns. Och de som styr över denna världen, återigen, har inte någon anledning alls att tala om hur det ligger till med hela Area 51-historien och allt som har hänt tillbaka med ISIS och... Just det med Area 51 och allting. Om man inte kan det så kan man ju söka upp det på nätet helt enkelt. Men som du säger så vet man inte riktigt. Men vi går vidare då med, kan man hitta kärlek i allt? Det är väl det som är en mening i livet egentligen. Att kunna, att försöka hitta kärleken i allt. Att välja det hela tiden istället för den andra kraften som man så lätt hamnar i. När människor gör saker emot den och som blir så lätt att skylla på oss, som vi alla. Alltså det är ju en kamp hela tiden i oss själva och i världen och mellan det goda och det onda. Det är ju så tydligt både i politiken och i familjer och i allting. Så jag tror att man måste försöka i alla fall. Det jag kan säga. Ja, det håller jag med om faktiskt. Och då kom vi direkt in på frågan nummer 6 då. Vilken roll har du själv i samhället? Vad ser du själv som samhällsmedborgare? Nu har vi hamnat i samhället igen. Det ordet som jag inte egentligen gillar överhuvudtaget att vi kallar det för. Men jag tror att jag har fått... Jag tror att dina lyssnare vet om att du inte... Alltså de som känner till dig, de vet om att du inte känner ordet samhälle. Men rent generellt, vad tänker du att din egen roll är? När du vet om att du är så kritiserad med allting du gör och liknande. Vad ser du och hur ser du på din roll?
Ja, jag ser ju min roll som en som berättar saker som kanske inte alla andra har koll på. Och hela min resa har ju varit någon slags, jag vet inte vad jag ska kalla det, någon slags medium eller någon slags, jag har inte vetat allting och vet fortfarande inte allting. Jag bara berättar det som händer mig och som inte är helt logiskt liksom. Och att det här med att öppna sitt tredje öga och talgkörteln och se till att man försöker använda det systematiskt i samhället då, fast i det lilla först och främst, kommer kunna leda så mycket längre. För de förmågorna har vi inte ens börjat leta efter. Kan vi då dessutom få en del annat, bli medvetna om en hel del annat om oss själva först, så tar den här allmänna liksom medvetenheten, consciousness som man kallar det på engelska, är liksom där man måste börja med individen. Tror du att den medvetenheten finns i Sverige överhuvudtaget? Tror du att, eller liksom att det inte bara finns på Gotland, eller att det finns överlag i Sverige, menar jag? För du verkar ju rätt missförstådd. Ja, men alltså, medvetenhet överhuvudtaget kan man ju aldrig tvinga på någon annan, utan det är ju alltså insikt på mig själv. Man kan ju säga hur många gånger som helst till en rökare att det är särskilt smart att röka. 50% av alla rökare dör av rökrelaterade sjukdomar. Ja, det vet vi. Men det hjälper ju knappast den som röker, utan det är ju bara när personen själv får insikt och kommer till den slutsatsen att nu vill jag sluta röka som det är begränsat att göra det. Så att säga. Make sense. Ja, det gäller ju allt. Ja, jag kan berätta hur det är att öppna mitt tredje öga och meditera varje dag och hur jag upplever det. Det är ju min upplevelse. Hur du upplever det kommer ju sannolikt inte vara på samma sätt. Det jag gör här är ju bara berätta om min historia. Och det är det som är viktigt att framföra också, att det är just din historia som det handlar om. Men Lennart, vad säger du? Ska vi köra vidare till den andra frågan? Du är redo? Ja. Den är ganska tung. Okej. Hur ska barn uppfostras? Ja, det är en väldigt stor fråga. Jag tycker ju att de ska inte ens uppfostra, utan jag tycker att det ska handla om medvetandegöra där också. Mer vara en som är kring och visar kärlek och öser så mycket som möjligt vad det gäller den varan. Uppfostran är jag tveksam till att vi behöver ha i vokabuläret längre än 2017 faktiskt. Och det här med regler, ramar och rutiner, det känns också som att det är kvar i någon slags 40-talets militärsystem. Jag tror att barn går att utveckla mycket, mycket mer om vi jobbar på ett annat sätt. Utgår från deras vilja och deras behov och mycket kreativitet. De har ju så mycket fantasi och är ju liksom sprungna ur det här att vara öppna, och det är ju snarare att inte stänga det som de kom hit till världen som vi ska försöka göra systematiskt. Behålla det som är barnet så länge som vi kan, genom att inte avgränsa, sätta en massa spärrar och hinder och besvärligheter och måsten, om det går. Ja, det måste jag säga. Det låter ju väldigt logiskt och det är väldigt god tanke, måste jag säga faktiskt. Ja, jag tycker det. Ja, verkligen. God tanke. Helt rätt och riktigt enligt mina egna vägar. Precis. Men sista frågan då, som klass 9D har ställt, är: när är en man och en kvinna? Ja, just det. Den är bra. Den är ganska komplicerad faktiskt. Men jag tycker att klass 9B har kommit på väldigt bra frågor. Jag måste berömma dem, för det här var
Väldigt bra frågor, måste väldigt, säga. Väldigt bra frågor, ja. Ja, det är väl någonting med biologin där också. Vi kan ju liksom inte skynda på utvecklingen, utan utvecklingen sker ju bara. Alltså att bli könsmogen och vilja vara sexuell. Mm. Det sker plötsligt bara och finns bara där. Och jag tror att det har med celler och det har med utveckling hormonellt och så vidare. Så för man som för kvinna, innan tänker man inte sexualitet på det sättet. Utan man leker och man håller på med annat. Helt plötsligt så vaknar någon annan del av en liksom. Och man förändrar sig. Och detsamma gäller ju både för man och kvinna. Så det är ingenting konstigt här. Jag har ju inte varit kvinna, men jag tror ju att det är likadant för kvinnor. Och att det inte har med någon speciell ålder att göra. Att just när man är 15 och får ha samlag i Sverige, så tror inte jag att statistiskt alla är män respektive kvinnor. En del har varit det redan innan och en del får vänta ett tag. Mm. Det är ju ganska naturligt att det är så faktiskt. Det är ju ren biologi. Ja. Då har jag en sista fråga. Mm-hmm. Jag tänkte efter några här nu, ska jag prata den, för det är ganska spännande. Om du tänker efter, vad är det som, alltså, hur ska vi komma ihåg dig? Hur tänker du? Det var en väldigt stor fråga från klass 9. Jag vet, det är det. Men jag måste berömma dem igen, för de är helt fantastiska. Det var han som verkligen försökte förändra allt på en gång på Gotland. Mm. Med ett helhetsverktyg i en app i telefonen kopplad till ett digitalt bibliotek och en databas. Man kunde undersöka vad som händer. Ja. Både hur man bor och hur man har det mellan varandra och stad och land. Det går ju att undersöka ganska mycket med samma frågor och samma alternativsvar. Och sen så blir ju liksom vetenskap av det hela, vad som är det. Men att jag vill ju inte tvinga någon att göra några val, utan det är ju snarare att det blir ju någon slags fritt val efter att vi vet. Så det känns, så du har, liksom inget direkt svar på den frågan, eller det du menar? vi ska avvakta och se vad framtiden husar. Jag tror ju att den här långa processen med att ta fram det verktyget kommer att ske. Och jag tror att det är jättesvårt för mig att få klart för mig allt som kommer kunna hända efter det. Mm. Men jag tror att det är mycket mer potent än vad jag ens har en aning om. Ja, det låter spännande. Vad sa du? Det låter väldigt spännande. Vi ser fram emot framtiden här. Ja, visst. Ja. Det gör jag verkligen. Vi får se. Till att börja med så är det ju betala hyran för nästa månad som gäller. Jajamän. Det är en bra början i alla fall, men nu har vi i alla fall ställt frågorna till klass 9B. Jag hoppas de har fått svar på det de önskar. Precis, det var 20 minuters videolog här för nästan. Det var ju bra. Bara en sån sak. Jag hoppas att de blir nöjda i det. Tack. Det hoppas jag också. Och frågar man inte får man inga svar. Hej då.